Jag tänkte prata lite om negativa tal och när man adderar och subtraherar sådana. Alltså inte gånger och delat i denna video, utan det hamnar i nästa. Först och främst, negativa tal, det är alltså tal som är mindre än 0. Det betyder alltså att om vi har 2 och tar bort 4, då får vi mindre än 0 kvar. Vi får ju minus 2. Man kan tänka som en termometer här, där vi har plus på ena sidan, vi har minus på andra. Vi startar på 2 och vi tar bort 4. Den sänks alltså 4. Och vi kommer hamna på minus 2. Vi startar på det som är längst till vänster och det sänks 4 sen. På nästa här så startar vi återigen på det som står längst till vänster här. Vi startar på 4. Sen ökar den med någonting. Plustecknet betyder att det ökar. Men det ökar med ett negativt tal. Om vi skulle tänka temperatur så betyder det att vi lägger till. Plustecknet betyder att vi lägger till och det vi lägger till är minusgrader. Om vi skulle tänka temperatur. Vi startar på 4 grader. Vi lägger till minusgrader. Vi lägger till 3 minusgrader. Det måste ju betyda att det blir kallare. Den kommer alltså gå från 4 och till 1. Det betyder att om det står plus och sedan ett minustecken, då betyder det att vi lägger till någonting negativt. Det betyder ju att det blir mer negativt än det var från början. Det blir mer åt minushållet än vad som var från början. Svaret på det här blir alltså 1. Återigen på nästa uppgift. Vi startar på det som står längst till vänster. Minus 2. Vi lägger till någonting och det vi lägger till är negativt. Det betyder att vi startar på minus 2 och vi lägger till ännu mera minus. Plustecknet betyder återigen vi lägger till. Så vi startar på minus, vi lägger till mer minus. Det betyder att den kommer gå åt det hållet. Och svaret kommer bli minus 5. Nästa uppgift. Vi startar på 3. Vi startar här. Vi tar bort någonting. Minustecken betyder att vi tar bort. Och det som vi tar bort är någonting negativt. Vi tar bort minus. Och om man tar bort någonting negativt, vad betyder det då? Jo, skulle vi tänka temperatur och vi har 3 grader och så tar vi bort lite kyla, vi tar bort lite minusgrader. Då borde ju det betyda att det blir varmare. Vi har 3 grader, vi tar bort lite kyla. Ja, då höjs ju temperaturen. Det är alltså att ta bort någonting negativt, det är samma sak som att göra det mer positivt. Man kan tänka en gubbe här. Vi har en gubbe som är på ett halvdant humör. Han kanske är lite glad för att vara. Sen tar vi bort lite negativt från den här gubben. Då betyder det att han blir mycket gladare. Han blir mer positiv. Och det betyder alltså att minus och minus,
är samma sak som att skriva ett plustecken här. 3 plus 3. Svaret ser vi. Vi startar på 3. Vi lägger på 3. Det kommer bli 6. Nästa uppgift. Vi gör samma sak här. Vi startar på minus 2. Där. Vi lägger till lite negativt. Plustecknet betyder att vi lägger till. Men det vi lägger till är negativt. Det betyder att vi kommer gå vänster 4 steg. Och sen så står det att vi ska ta bort lite negativt. Och det betyder alltså att vi tar bort 3 negativa. Och då måste det betyda att vi kommer gå tillbaka här 3 steg. Och vi landar alltså på minus 3 här. Vi startade på minus 2. Först gick vi minus 4. Och så gick vi plus 3 igen. De regler som vi kan säga nu, det är faktiskt så här att om vi har plus och minus, eller för den delen minus och plus, det hade vi inte här, men 2 minus 4, det är egentligen samma sak som att säga 2 minus plus 4. Så båda de här två, om det står plus och minus eller om det skulle stå minus och plus, så betyder det att båda de i själva verket blir ett minustecken. Den var redan minus. Och den här var ju samma sak som att skriva minustecken. 4 minus 3. Vi har också att står det plus och plus, så kommer det fortsätta vara plus. Det är väldigt lätt att förstå det här. Till exempel 5 plus 7. Det kan man ju tänka som att det betyder 5 plus en positiv 7. Står det ingenting med 7 så är den positiv redan från början. Så det kommer ju bli 12 här. Det kommer vara samma sak som plus. Men däremot står det minus och minus, som det gjorde här. Då betyder det att vi tar bort någonting negativt. Det betyder att vi gör det mer positivt. Så minus och minus kan vi byta till plus. Det vill säga, har vi olika tecken så blir det minus. Har vi 2 lika tecken så blir det plus. Men det gäller bara om tecknen står bredvid varandra. Och då bortser man från parentesen här. Det vill säga 4 och minustecknet, det kan vi alltså byta ut och skriva som ett minustecken istället. Men bara om de står bredvid varandra. Vi kan inte göra det om det står till exempel minus 2 och minus 3. Om det skulle stå så här. Det här blir inte plus. Det här kommer fungera som att vi startar på minus 2. Vi startar på minus 2 och vi tar bort 3. Det kommer alltså gå till minus 5. Så det fungerar bara när de står bredvid varandra. Nästa video kommer att handla om multiplikation och division med negativa tal. Kolla gärna på den.